Om dina Switch Nails naglar ploppar av efter bara någon timme, då kan du ha råkat göra det här. För tillfället så har vi 4 olika former i shoppen. Och då har vi ballerina som är som en lång square som blir lite tapered i slutet. Så det ser ut som en ballerina sko helt enkelt, som avkapad längst ut. Sen har vi almond som är då, ser ut som en mandelformad nagel. Vi har oval som är då oval, lite rundare. Och sen har vi square som är vår kortaste modell. På ballerina och almond så är det ju lite lättare att se vad som är bak och fram. På ballerina så är det ju den smalaste delen av nageln som är längst ut. Samma sak med almond. Oval skulle jag också säga är väl relativt lätt att kanske se vad som är bak och fram. Men du har ju den rundade tippen här som ska vara längst ut på nageln. Square däremot kan vara lite tricky ibland att se vad som är bak och fram. Har vi en sån här modell med en vit tipp längst ut så är det ju ganska mycket lättare att se att jo, men det är den biten som ska vara längst ut på nageln. Har man däremot en hel färg, då kan man bli lite förvirrad. Men då ska jag berätta ett hemligt trick för er för att se vad som är bak och fram. Inte så hemligt dock, men då vet du. På baksidan av nageln här så finns det en liten siffra. Och det börjar från 0 och går uppåt. Så längst upp här så står det faktiskt en nolla. Den siffran ska vara längst ut mot tippen. Så att nu sitter siffran här, då skulle jag alltså sätta nageln så här. Med siffran här ute. Anledningen till varför det här är så viktigt är för att de är gjorda för att det finns en bak- och en framsida. Framsidan av nageln, där tippen är hårdare. Och här bak så är den mycket, mycket mjukare. Baksidan, eller den delen som är mot nagelbandet, är också format just för nagelbandet. Den här sidan som ska vara tippen, den är lite för rak och går liksom utåt. Sidan som ska vara mer mot nagelbandet, den går liksom neråt så att det ska bli som en naturlig övergång till den naturliga nageln. Så sätter man fel sida mot nagelbandet så blir det helt enkelt som ett litet glapp här emellan och då kommer de släppa. Plus att de är för hårda här nere runt nagelbandet och de är alldeles för mjuka längst ut så då kommer det förmodligen gå sönder då eftersom att den här delen ska inte vara exponerad utåt. Så nu vet du det.